Schulfolket. Mitt namn är Nine Bjuk och nu ska ni få höra på min historia från mitt perspektiv. Två världar, två platser jag växt upp i, från barndomen till en fullvuxen man. Vägen har varit fylld av sorg, kärlek, besvikelse och glädje på en och samma gång. Förlorade vänner, förlorade år, förlorade drömmar och bortkastad lojalitet. När jag växte upp tänkte jag att jag bara var ännu en man som var född och uppvuxen i miljonprogrammen. Där man ständigt vandrat ensam i en kall värld, där man har fått skapa sin egna story här på den södra sidan av Stockholm. Allt från tragiska stunder då man har varit tvungen att bära på vapen för att man levt ständigt i harm, men samtidigt som man sett den ljusa sidan i livet. Som när man är på en solig semester och dricker en sakapa och cola med en tippitoe i Barcelona. Men sen hamnar jag tillbaks i mina tankar och kommer ihåg alla svarta dagar och mörka stunder som man lyckats ta sig utifrån. Ingen vet hur jag hamnar här, inte ens jag själv. Jag föddes på en plats där allt var så mörkt och tragiskt, men vi gjorde ändå något bra utav det vi hade. Fast det somliga går med trasiga skor än idag, och vissa lyckas ta sig ur de skorna, så sitter alltid vår historia kvar i ryggmärgen. Fast när jag slaktar beats idag får hela Sverige att gunga till min musik, så har vi alltid kvar våra ära i själen. Nu står jag här med levande historia och mod och strid. En man som en gång var förlorad men nu funnit sin frid via konst och musik. Det här är vad jag har sett med mina ögon. Det här är hur jag menar. Det finns bara en innebjud. Och låt mig beskriva min historia, hur jag levde genom två världar.